Vi återgår till talarlistan och ordet framförande går till Jan Lindholm, MP. Varsågod. Rika Bjevji, herr talman, ni dededji, ledamöter och åhörare. Socialutskottets betänkande 1 om utgiftsområde 9 behandlar statens kostnader för hälsovård, sjukvård och social omsorg. Utan då vi återgår till talarlistan och ordet framförande går till Karin Rågsjö, V. Varsågod. Shalom, herr talman, åhörare, ledamöter. Högeralliansen och Sverigedemokraterna har röstat ner en välfärdsbudget från vänstern och regeringen och drygt 2,5 miljarder försvinner från välfärden per år.